Manchester på matta A, vi har en segrare i blå trikon, heter Bagir Hussein och kommer från Örebro. Ny match på matta A. Moshallah Najaf John, moshallah. 52, seniorer 74 kilo. I röd trikon så är det Asif Marsoli från Husum, han möter i blå trikon. Samma Mofare Riff från Husum. Åh, Sardor Ma. Bravo. Då var matchen slut på matta B. Jag har en seger där i Lovinko. Han heter Najaf Ahmadi och kommer bli på din. En ny match på matta B. Match nummer 53. Seniorer 74 kilo. Vi ser i Rödegård, Monos, Bekekovic från Motala, Bakri, Blåtegård, Farid, Natsai, Ibron, Kalmar.